tagning två, även om ni inte kan se det, men vi spelade in den nyss, det gick sådär. Kenneth bara, nej, men jag trycker på rekord. Jag trycker på rekord utan att kolla på vad som är inställt i OBS. Så blir allting jättebra. Men nu, nu provar vi igen. På rätt sätt. Vi spelar, vad är det? Curse of Osiris, va? Curse of Osiris. Destiny 2, men ja, kan du så lätt en lik? Det är kvällens projekt. Det är som Destiny 2 fast med mer Osiris. Mer Osiris, objektivt mer Osiris faktiskt. Ja. Objektivt mer Mercurius. Och objektivt mer fram och tillbaks på alla planeter som finns. Ja jävlar, vi har hoppat fram och tillbaka med alla planeter alltså. Det är sant, nu har du varit här, nu ska du tillbaks dit och göra någonting. Vi bara okej. Det är så det ser ut. Det är mycket det sådana här portaler. Emil har en jättefin emote också som han gärna visar upp. Men det är ju den snyggaste. Det är den väldigt snygg faktiskt. Ja, den här floss-emoten är ju jävligt ful alltså. Nej, nu sitter jag så, dansa. Vilken är dansa? Ja, höger för... Höger pil, om man har pilsenter på sig. Just det, jag har ju min armor på sig som är... En portabel lyser, sol. Ja. Snyggt. Jättekonstigt. Ja, nej men... Ja, nej men så här kan man ju... Ja, vi dansar hela kvällen lång. Så vi gör på den här kvällen. Mm. Så, jag har kommit en bit in i det här. Jag har ingen aning om hur långt det är. Rise of Iron var ju askort. Så att... det kan hända att vi går in i sista uppdraget nu. Vem vet? Oh, på. Ja. Ja, nu gick jag in i det. Ja, men du kom tillbaka, nej, eller? Nej, jag kom tillbaka. Ja. Nu drog ni. Nu så. Ja, men vi... Ja, just det. Hoppar igen och ser vad som händer. Do it. Och så ser det ut. Mm. Och får vi se om vi fortsätter spela här med. Förhoppningsvis blir det. Om man lägger till mer stuff. Men... Det är ju fullständigt hjärndött, vilket är ganska skönt ibland. Man bara sitter och skjuter folk i facet. Ja. Här är mycket tomt. Och det är snyggt. Det är häftiga miljöer. Ja, jag gillar det här verkligen. Oj, titta uppåt, en jättestor grej. Det ser ut lite som en Star Destroyer. Ja, typ. Den är ganska lång. Mm. Jesus. Väldigt oklart. Mycket stuff. Ja. Så här spenderar vi kvällen. Så får vi ses imorgon. Bye, bye. Hej då. Hej då.